Vi har fått in Linnea Lindqvist. Nummer 16, Emma Ranta, håller sig beredd. Kiriko är Wallach för 2004 efter Finn Skål. Jag skulle kunna bli halva miljon. Nej, det skulle jag inte. Jag har inte kollat på det. Det står lite i. Ja. Jag är så duktig med. Hon vet precis hur det är. Men han hoppar. Det kommer vara enda sättet att jag får lite där. Så ska nu måste hon hålla upp lite. Det är enda anledningen vi har ju samma pappa. Ja. Precis. Men det är inte länge till stadion när jag sa att jag ville sluta. Kämpa lite, men hoppar högt över dem. Nästa år, rätt tidigt. Men hallå, den går ju också. Det är bara att jag ska hem. Då har han koncentrerat faktiskt på själva. Sen vi kan ju cykla. Det är väl där det spelar ingen roll när man har det. Kom igen nu, Rika! Är det någon som redan sagt? Nej, men Peter ska på och sådana fall som inte nu. Duktig. Man kan ju, om man hyr hästar. Det är inte fort, hon har inte läst. Annars är det ju. Jag kan inte få någon. Alltså, länge till Ja. Nu är bara ett kvar. Nej, är det 2 kvar eller vad är det? Nej, Nu är det klart. Nu är det klart. Vi har en nyledare i klassen, 38,5. Yes. På banan har vi Linnea Lindqvist, Simon Simpson.